Det där gick ju bra. Nu kan vi öppna ställa som har sett. Känner du zombies? Fort, in i magasinet! Zombies? De behöver mig. Åh nej! Nu kommer de! Nu blir det ingen mer sallad! Jag som är skyltmagiker. Jag kände att ni behövde mig. Zombie free zone! Sådär jag grabbar. Då var det här en zombie free zone. Åh! Skyltmagiker fixar det! Zombie free!